Emil Kraft. Ja, jag tyckte vi gjorde det bra, spelade kontrollerat, höll i bollen och väntade ut dem lite. Satt vi dit och man fick lägena. Har du tänkt vinna skytteligan då? Jag funderar för det. Det är fyra då? Ja, fyra då, så kommer med. När ska du göra första målet, Emil? Ja, nästa match får det bli. Lite uppvärmningar. Du har inte haft några förberedelser alls. Du kastas in i den här matchen. Hur kändes det? Nej, men det kändes bra. Det gäller bara gå in första matchen, spela lite lugnt och vårda bollen. Inte börja dribbla första målet. Sen kommer ni in i det mer och mer. Vi väntar på er motståndare. Vet inte riktigt vem det blir i semifinalen. Vad måste ni göra bättre, tycker du? Jag vet inte riktigt. Jag tyckte vi gjorde det så bra den här matchen, så det kvittar nog vem vi möter. Jag tycker vi ska ha lite färre tillslag i offensiven. Färre tillslag? Ja. Blir lite omständigt ibland? Ja, lite omständigt. Tog lite för många touch ibland. Kör hårt. Tack.